Det är mat på den här. Är det mat på den här eller? Det kanske är lite mat på den här. Det är frukost kanske. Idag tänkte jag berätta om mitt dummaste köp jag har gjort. Det var så här att... ser ni vad det flyger runt grejer här förresten? Det är damm kanske. Ja, nej men en polare och jag satt och drack och så satt vi och snackade om att köpa lägenhet i Turkiet. Och vi satt och surrade om det där och så vi kom överens om att ja, men vi köper ihop. Så att vi sa, vi köper ihop då och så här. Och sen så dagen efter så var det en mässa i Stockholm som hette Bostäder i utlandet. Och så vi åkte dit och sen så står det några från, det heter New Home in Turkey. Och det var en stor turk så här, med hårimplantat och så var det någon, han pratade inte svenska, han pratade bara engelska. Och sen så var det en svensk, eller svensk-turkisk mäklare som stod bredvid som hette Kalle. Och de stod där och sålde lägenheten, de visade upp, det var sådana jättestora roll-ups och massa snygga posters och på lägenhetskomplexen som de byggde och det här. Och de hade byggt lägenheter sedan 1986 tror jag. Och de var rekommenderade av Mäklaringen i Stockholm och det här. Och men det kändes jätteseriöst liksom. De visade jättemycket de hade byggt innan, det var jättefina saker. Och då hette det att man skulle köpa off-plan. Tror jag det hette. Alltså att man betalar halva summan först. Och sen byggs lägenheterna och sen betalar man halva när man får det. På så sätt är man med och finansierar liksom bygget och får det då billigare. Och vi skulle få ge 45 000 euro för lägenheten. Det var en tvåa. Tror jag det var 200 meter ifrån havet i Alanya. Med pool och grejer. Det var skitfint. Jag kan visa bilder. Och vänta, jag kliar lite. Jo, och då sa han det att om ni vill köpa nu så måste ni, om ni skriver under nu då, här idag, då får ni köpa det för 45 000 euro. Då får ni betala 30 000 i handpenning nu och så skriva under då. Och då sa jag till polaren, liksom jag ställer mig med pappret så här liksom direkt. Jag tänker inte igenom någonting. Jag är bara så impuls. Jag har som ADHD så att jag liksom bara... ja men vad fan, det här kör vi på liksom. Inte kolla på någonting. Jag har aldrig ens varit i Turkiet eller något. Och... så jag tar det där pappret och pennan och så säger jag till polaren liksom att... ska vi köra? Ja, nu kör vi då liksom. Nu kör vi. Och han liksom börjar bli så här nervös. Han var ju full dagen innan liksom. Och ja, kanske har tänkt nu lite. Så han säger att... nej, jag vet inte. Jag kan ju lösa... jag kan nästan lösa hela mitt huslån med de där pengarna. Och då säger jag... okej, ja. Ja, men jag ska köpa i alla fall. Så jag skriver under liksom direkt. Cashar in den här handpenningen. Och då sa han det liksom att... ja, men då får du betala in 180 000 nu. När du kommer... ja, inom 10 dagar eller vad det är. Och sen resten då... när du kommer ner, sa han. För att ja, det var så här att man skulle betala 30 000 på plats direkt. Sen skulle man betala 180 000 inom 10 dagar. Och sen så skulle man få en flygbiljett ner. Och sen skulle man få bo på något lyxhotell där och bla bla. Och så skulle de visa en runt och så här. Och då skulle man betala resterande summan, alltså halva utav 45 000 euro eller vad det var. Så jag betalade in de här 180 000 kronorna. Och sen så åkte vi ner till Turkiet. De hämtade oss och körde oss liksom med privat chaufför. Och de visade oss in här liksom att här kan ni bo. Så här jättefin lägenhet med havsutsikt och grejer i Alanya. Och sen så bjöd de in oss på kontoret där. Och så fick jag betala resterande summa. Och sen så ja, bygget var ju påbörjat då redan. Så det var ju liksom, stod ju som ett stort skelett eller vad man ska säga. Jag kan visa bild på det också. Och då ja, liksom det beräknades vara klart i juli eller så här, sa de. Det här var typ i april eller något. Ja, och sen i juli så började vi kolla liksom hur går det och så.
ja, då stod det still och så sa de att det är liksom försenat och bla bla. Och, ja, men jag skete i det där. Jag tänkte det blir väl klart när det blir klart. De är väl lite sega i Turkiet kanske, tänkte jag. Ja, och sen så det gick ett år tror jag det var. Och sen så började man liksom säga, ah, fan är det här, och vi blev lurade liksom. De slutade svara i telefon och kontoret där nere, New Home in Turkey kontoret, det hade stängt. Och ja, så och vi hade någon grupp på Facebook som hette Alanya Beach Resort någonting, så där började vi skriva, vi som hade köpt lägenhet. Och då visade det sig att ja, det var ju fler hus. Alltså de hade sålt fler hus som hade, de fick inga lägenheter och så här. Och jag tror det här var 2013. Och vi har fortfarande inte fått några lägenheter. Vi har blivit blåsta helt enkelt. Jag tror det är typ 100 skandinavier som har blivit blåsta. En del har ju cashat in över 1 miljon. En del har gjort som jag, bara betalat in 250 000. Ja, hur många miljoner som helst som vi har blivit blåsta på, vi svenskar, norskar, några finnar och danskar och så här liksom. Så att vad ni än gör, köp inte lägenhet i Turkiet. För att, jag ska inte dra alla över en och samma kam här va, men det är jävligt fult där nere. För när man polisanmäler så här saker så händer det ingenting. Det är inga advokater som, ja men liksom om man anlitar en advokat där nere så kommer de bara ta dina pengar och sen så händer ingenting där heller. Så att den här Aydin Kakir som han heter, jag tror företaget som byggde de här lägenheterna heter Kakir Construction. De bara plundrade bolaget på pengar, många miljoner liksom. Och ja, de har fått gått fria från det. Det har inte hänt någonting liksom med de anmälningarna som har gjorts eller något. Jag har inte anmält, jag har inte orkat bry mig. Men ja, det är i alla fall mitt sämsta köp. Jag köpte en lägenhet för 250 000 kronor i Alanya som jag aldrig fick. Så kraftfull är min köpmani när jag är bakfull. Yes. Då vet ni det. Då vet ni det. Mm, då vet ni det.